Här har vi en Tingsrydspelare som... Ja, vad har hänt här? Viktor Las, vi kollar till här vad som har hänt honom. Ja, han blir pååkt här av Heinerö som åker ut i det här läget. Det såg inte ut som att någon av spelarna egentligen var medvetna om varandras närvaro. Såg mest ut som en krock. Och ser igen. Ja, det känns som åker ihop här. Där det då tar mest på Las. Ja, de själva här. Så såg det ut alltså när då...